Mindre nogräknade debattörer kan ibland hävda att det skulle finnas någon slags koppling mellan Charles Darwin och hans läror och nazism. Till exempel att nazism är en följd av mer darwinism. Darwin kunde konstatera att arternas mångfald beror på att det är den som är bäst anpassad till miljön den lever i, som har störst chans att leva länge nog för att föra sina gener vidare, till skillnad från den som kanske blir uppäten av ett rovdjur. Att vara bäst anpassad är inte samma sak som att vara starkast, och man kan inte säga att darwinism är den starkes överlevnad utan att kraftigt förvanska Charles Darwins teori. Det finns jätteklena arter som har existerat mycket längre än människan. Darwin syftade inte till att förklara hur ett samhälle ska fungera, utan varför det finns mångfald i naturen. Men kan man inte motstå den frestelsen, så är sanningen den att framgångsrika samhällen tenderar att vara samhällen som tar hand om sina utsatta på ett bra sätt. Samhällen där gemensamma medel går till välfärd istället för till exempel religion. För tro, det kan man faktiskt göra för sina egna pengar.